Hej, jag skulle visa dig två typer av andning. Den första andningen kallar vi för boxandning eller taktisk andning, för det är en andningsteknik som man kan använda för att i vilken situation som helst för att kontrollera sitt nervsystem och bli fokuserad och lugn, men inte så där avslappnad så att man känner att man behöver sätta sig ner eller lägga sig ner. Och den taktiska andningen eller boxandningen, den andas man in 4, håller andan 4 och andas ut 4, håller andan 4. Så det är därför det blir som sidorna på en låda. Okej, okay. Så gör vi det tillsammans så. Så du andas in, håll andan och andas ut. Håll andan, andas in, håll andan, andas ut. Håll andan, andas in, håll andan, andas ut, håll andan. Den andra typen av andning brukar vi kalla för 4-7-8 för enkelhetens skull. För det handlar om att man andas in 4, håller andan lite längre på 7 och sen andas ut på 8. Så det blir snarare som en triangel då man tänker sig en form. Och den här andningen, den lugnar ner nervsystemet på ett helt annat sätt. Så den kan hjälpa dig att somna på ganska snabbt. Eller i en situation där du har varit väldigt agiterad eller upphetsad över någonting och behöver verkligen bli lugn. Så det här är en lugnande andningsteknik. Och då handlar det om att utandningen är längre än inandningen. Okej? Okay? Så gör vi det tillsammans. Så andas in. Håller andan. Och andas ut. Andas in. Håller andan. Och andas ut. Andas in. Håller andan och andas ut. Andas in, här är sista gången. Håller andan och andas ut.